Jag hade precis flyttat vid den tiden, minns jag. Jag satt och väntade på ett textförslag som skulle komma med posten. När jag hörde någonting som kom i brevlådan så trodde jag ju att det var texten. Campagnola, Fiu, Girola, quattro stazioni. Saker och ting blev rätt ansträngda mellan mig och textförfattaren. Och hade jag bara eftersänt min post så hade jag ju sluppit allt det här. Och framförallt, inte behövt betala stimpengar till grabbarna på pizzerian.